och välkomna till Thermobar. Här står jag med Thermobar 250 ISO. Det är den större modellen av de sommarvattenkar som vi säljer. Thermobar 250 ISO har en bottenpropp i botten så att man enkelt ska kunna tömma ut vatten ur den. Thermobar 250 ISO är också väl isolerat så att vattnet ska hålla sig fräscht länge. Dessutom så rekommenderar vi er att ställa karet i skugga för då håller vattnet sig fräscht ännu längre. Sommarkaren spänner man fast med en spännrem och det vill till att man har en stolpe som är rejält stabil så att inte hästarna kan röra på den. Den nedre plattan här, under den finns en öppning där man kan sätta fast en flottörventil så att man har helautomatiskt vatten. Och nu ska vi visa på Thermobar 80 ISO hur man kopplar den till helt automatiskt vatten med en flottörventil. Hej, här har vi då Thermobar 80 ISO. Det är den mindre modellen av våra sommarkar. Vi ska nu visa hur man monterar den till helt automatiskt vatten med en flottörventil. Jag börjar med att ta en av bottenpluggarna och sätter fast den i botten. Så att inte vattnet rinner ut i onödan. Och sen så ska vi ta bort den här nedre bottenplattan här. För det är där vi ska sätta fast flottörventilen. Håll koll på skruvarna. Så. Där. Innanför här så sitter det en plugg och den måste ni ta bort för det är där flottörventilen ska in. Sådär. Nu är det viktigt att man tar lite silikon och lägger i de här små skruvhålen som höll fast plattan. För där måste det vara helt fritt från vatten. Nu har jag fuskat lite så nu ligger det lite silikon här. På varje. Och då sätter man fast skruvarna igen. Så, nu är det vattentätt i skruvhålen. Sen ska vi då sätta fast vår flottörventil som vi så småningom ska fästa till vattenslangen. Flottörventilen den kommer att sitta inne i Thermobar 80 ISO och så kommer vi att ansluta vattenslangen i den delen av flottörventilen som sticker ut genom hålet. Flottörventilen den funkar så att det ligger en boll på vattenytan. Och det är den som reglerar vattenflödet. Nu är den helt fylld med vatten och då är flottörventilen stängd. Och nu dricker djuren och då öppnas flottörventilen och vattnet flödar till. Och det förutsätter då alltså att man har vatten med tryck på hela tiden. Då tar man bort den här yttre plattan. Och så ska vi se om vi ser någonting av det. Och så sätter man fast den här. Den här ska vara neråt mot botten. Och så ska den här sitta fast också. Så. Så. Och sen sätter ni fast den här plattan igen, eller den här runda ringen. Och då är det viktigt att det är den ytan som är hel som ligger mot vattenkaret.
skruvar ni åt ordentligt så att den sitter stabilt. Så. Och så ser ni, här kommer bollen som reglerar. Så. Nu ska vi se. Där. Och sen behöver ni en vanlig sån här som ni har till vattenslangen normalt sett. Och den går på här längst ut. Sådär. Och här kommer nu vattnet. Och nu är det inget vatten på just nu, men när vi har klickat fast den, som vi har gjort nu, och vrider på vattnet, då har vi automatisk vattenpåfyllning i Thermobar 80 ISO. Ja, då har vi fyllt på våran Thermobar med vatten. Och till sist så rekommenderar vi det här. Hippofix dricksvattenrening. Det är ett biologiskt nedbrytbart vattenreningsmedel som minskar tillväxten av alger, bakterier och biofilm betydligt. Det gör att hästarna dricker mer, vattnet håller sig rent länge. Och vill ni läsa mer om det så kan ni gå in på hippofix.se.